Då vill jag börja med att hälsa er varmt välkomna till det här webbinariet som vi tillsammans med Kulturrådet arrangerar idag. Det handlar ju om filmen och filmens roll inom samverkansmodellen. Och vi ska få en gedigen beskrivning av det här. Det har ju blivit väldigt tydligt för oss på Filminstitutet när vi har granskat kulturplaner, men framförallt när vi har följt pengarna. Att filmen har fått sämre ekonomisk utveckling inom ramen för samverkansmodellen än vad man hade tidigare. Och det här är vi naturligtvis intresserade av att förstå varför. Det är också tydligt att det finns undantag, så att det är inte så att det är så här i alla regioner. Men när Myndigheten för kulturanalys fick uppdraget att se över det här efter att vi hade påpekat det, så har vi fått en rapport som kan ligga till grund för både den historiska bakgrunden till att den regionala filmverksamheten nu har kommit in inom samverkansmodellen och hur det har utvecklat sig, men också att se hur kan vi göra framåt. Jag kommer nu lämna över ordet till generaldirektören för Kulturrådet, Kajsa Ravin, som ju själv har varit chef inom regional kultur- och filmverksamhet. Men jag ser också fram emot att vi ska ha ett gemensamt samtal. Så varmt välkomna allihopa. Ja, det är så märkligt här att titta in i datorn och veta att ni är ett 50-tal som sitter där och lyssnar på oss. Det hade varit fantastiskt att se er alla och veta vilka ni är. Det får vi kika på deltagarlistan. Jag heter Kajsa Ravin. Jag blev generaldirektör för Kulturrådet i mars och har ju säkert träffat många av er i olika sammanhang tidigare. Jag kom som sagt, som Anna sa, från regional verksamhet och nu har jag ett nationellt uppdrag. Jag har ju följt kultursamverkansmodellen under de 10 år som den har funnits. Så jag har också varit med och tagit fram kulturplaner faktiskt i 3 olika län. Vilket har varit bra för att förstå hur olika det kan se ut inom olika konst- och kulturområden. Men också hur den här processen också har sina förutsättningar utifrån sin regionala kontext. Med det sagt så tycker jag att det här ska bli en fantastiskt intressant eftermiddag. Och höra alla inspel som kommer och få chans att samtala om det. Jag tänker att en väldigt viktig fråga som jag tycker också hela coronapandemin har pekat på, det är vikten att vi också pratar om vad är den nationella rollen och förväntningarna på oss. Vad är den regionala rollen och förväntningarna på regionerna? Och sen har vi också en kommunal nivå där det också finns kommuner som arbetar aktivt med film på olika sätt. Att vi får fundera kring hur vi utvecklar samtalen och förväntningarna på roller och ansvar i det här systemet är väldigt viktigt. Så jag ser fram emot detta och lämnar därmed över till Annika. Ja, hej. Jag heter Annika Gillegård och jobbar som regional samordnare på Filminstitutet. Vilket innebär att jag bland annat sitter med i de här arbetsgrupperna kring samverkansmodellen som Kulturrådet har. Jag tycker att det känns jättekul att vi kan genomföra det här seminariet tillsammans idag. Att vi har haft ett stort intresse för det och att de medverkande har tagit sig tid i dessa bråda dagar. Utöver Anna och Kajsa som vi redan träffat så är det Pelle Armbärnsson förstås som är huvudnummer med sin utredning. Och dessutom Eva Nyhammar, förvaltningschef, kultur i Halland, och Daniel Valentin, verksamhetschef, film i Dalarna, som ni ska få träffa här framöver. Det här är alltså webbinarium i Zoom och det är lite grann annorlunda meeting, om ni är mer vana vid det kanske. Ni hittar i den nedre panelen eller den här lilla listen Q&A. Om ni klickar upp den så kan ni under hela seminariet, webbinariet, skriva frågor eller synpunkter i den. Så ser alla medverkande dem och så försöker vi att besvara och hantera dem mot slutet. Jag ska också säga att seminariet spelas in så att vi kan sprida det till de som inte kunde vara med just nu. Upplägget är alltså sånt att Pelle inleder och gör en presentation av sin rapport och sen följer
ett antal reflektioner utifrån olika perspektiv. Och till slut så har Anna och Kajsa fått i uppdrag att lyssna med skarpa öron efter vad är det för steg, mått och steg som vi ska fortsätta efter det här webbinariet. För vi betraktar ju det som en startpunkt för ett fortsatt samtal. Med det så lämnar jag ordet då till Pelle. Välkommen! Tack så jättemycket, Annika. Då ska jag dela en presentation här. Ska vi hoppas att det går bra. Syns denna nu? Ska vi se. Så, tack så jättemycket och för möjligheten att få presentera den här rapporten om filmens roll i samverkansmodellen som jag arbetade med under hösten 2019 och våren 2020. Vi publicerade den i april här innan sommaren. Och jag tänkte göra så här att jag ska hålla mig till max 20 minuter. Så jag kommer gå ganska rakt på sak. Kanske inte utveckla allt i detalj utan jag tänker att då kan vi i så fall återkomma till det sen kanske senare under diskussionen och sådär. Men jag tänkte säga något jättekort om bakgrund, syfte och tillvägagångssätt även om Anna har redan varit inne på det lite grann. Och sen så gå direkt på de övergripande slutsatserna i rapporten och sen så försöka ge en kortare bakgrund egentligen eller motivering till de här slutsatserna som rapporten landar i. Vi fick ett uppdrag från regeringen våren 2019 att vi inom ramen för vår löpande utvärdering av kultursamverkansmodellen som finns inskriven i vår instruktion att vi skulle göra en översyn av filmområdets roll och utveckling i hela landet. Och det här kommer sig av delvis av det som Anna Serner är inne på också att det här togs upp då i kulturutskottets utredning av kultursamverkansmodellen 2015 och i en departementspromemoria som kom 2017 att man pekade på behovet av att man behövde se över filmens roll i samverkansmodellen. Utifrån kan man säga att man har rest ett antal frågetecken kring hur väl filmen egentligen passar in i modellen och så vidare. Hur vidare den har förlorat ekonomiskt på modellen, hur bra den passar i modellen i övrigt med tanke på att filmen till skillnad exempelvis från kanske scenkonst och så vidare saknar större institutioner och sådär. Och till det här hör ju också då att finansieringen av de regionala filmverksamheterna som ju då tidigare hette här regionala resurscentrum då hanterades från Filminstitutet egentligen fram till 2011. Så utredningens syfte har varit då att undersöka hur de regionala filmkulturella arbetet har utvecklats över tid och fokus har varit på hur de regionala filmverksamheterna och deras förutsättningar har påverkats av att de ingår i samverkansmodellen. Och det här har vi tittat på och framförallt jag då utifrån att vi har kartlagt den statistik som finns och det har handlat ganska mycket just om verksamhetsbidragen egentligen över tid, de regionala och statliga till regional filmverksamhet. Men vi har även tittat på en hel del annat som Kulturrådets utvecklingsbidrag, även Filminstitutets, det som Filminstitutets filmkulturella bidragsgivning som inte minst finns inom visning- och spridningsarbetet och sådär och en hel del annat. Vi har gjort en del dokumentanalys, framförallt av regionala kulturplaner för att titta på just hur filmen faktiskt beskrivs på regional nivå, hur filmen kommer in och beskrivs som ett kulturområde inom ramen för det regionala arbetet. Och även en del tittat på andra relevanta styrdokument och tidigare utredningar och rapporter. Och gjort ett ganska stort intervjuarbete med framförallt filmkonsulenter, verksamhetsledare vid regionala filmverksamheter och intervjuat regionala kulturchefer och företrädare för Filminstitutet och Kulturrådet. Och det har vi gjort ganska mycket också utifrån perspektivet att vi vill få olika aktörers röster och olika aktörers perspektiv egentligen på dels hur man upplever att filmen har utvecklats inom samverkansmodellen och vilka olika problem och utvecklingsmöjligheter man ser, utmaningar man ser och sådär. Rapporten landar då i fem övergripande slutsatser och det första är då att de regionala filmkulturella verksamheterna bör stanna i kultursamverkansmodellen. Den här tänkte jag faktiskt inte utveckla så mycket mer eftersom jag tänker att det här webbinariet snarare är lite mer framåtblickande och ska kanske snarare då tala om de utmaningar eller problem
det där om man pratar om utmaningar eller om man väljer att prata om problem beror lite grann på synsätt. Men jag diskuterar gärna den frågan, varför vi landar i den bedömningen om någon vill göra det sen under diskussionen. Men det är så att säga vår samlade bedömning. Men vi ser också att kultursamverkansmodellen har skapat vissa utmaningar för filmen helt enkelt. Och det kan man säga är de övriga slutsatserna. Och det handlar om att vi ser ett behov av att den samlade nationella överblicken eller uppföljningen på något sätt behöver stärkas. Jag ska förtydliga det lite senare. Det handlar kanske inte om att man ska göra mer uppföljning utan snarare kanske om vilken typ av uppföljning som görs eller snarare hur den här eventuellt kan samlas och leda till någon form av nationell överblick som kanske kopplas till filmpolitikens tydligare och så. Vi ser och vi har identifierat ett bristande förtroende från de regionala filmverksamheternas sida för viktiga delar i kulturplan och processen. Så det tycker vi är en viktig fråga att ta vidare. Vi har också identifierat en otydlighet i det här begreppet filmkultur egentligen och hur det avgränsas, hur det filmkulturella verksamhetsområdet avgränsas i samverkansmodellen. Och vi ser att flera regionala filmverksamheter upplever en minskad självständighet och ibland kanske inte det alltid är en konkret minskad självständighet utan snarare kanske ibland en oro för en minskad självständighet. Men jag tänkte jag skulle säga någonting mer om varje av de här punkterna då. Och så ska jag försöka att inte dra över för mycket på tiden. Och när det gäller då uppföljningen och överblicken av regional film så tänker jag också egentligen kanske att när vi diskuterar det här med regional film och regional filmverksamhet att vi kanske, man kan till och med tänka lite bredare än bara just de regionala filmverksamheterna. Det inkluderar många olika typer av aktiviteter, det inkluderar regionala produktionscentrum och så vidare. Men vad vi ser ändå identifieras som ett slags behov, det är att genomförandet av den nationella filmpolitiken skulle tjäna på en mer samlad uppföljning av det som sker ute i regionerna helt enkelt. Och att den här uppföljningen skulle tydligare än vad som görs idag behöva kopplas till de filmpolitiska målen och till de här tre centrala verksamhetsområdena. Och jag ska utveckla det jättekort, men för att liksom försöka konkretisera det lite grann så innan samverkansmodellen så kan man säga att Filminstitutet följde upp de regionala resurscentrumens arbeten och även produktionscentrumens arbete ganska mycket utifrån de här centrala verksamhetsområdena filmpedagogik, barn och unga, visning, spridning, talang, produktion. Och just de här tre benen som de ibland då kallas knyter an väldigt tydligt till den nationella filmpolitiken och till flera av de nationella filmpolitiska målen skulle man kunna säga. Och så det är så naturligt att man också då egentligen tittar på hur utvecklas detta. Också med tanke på att en röd tråd i den nationella filmpolitiken är just det här med film i hela landet. Och att då titta på hur så att säga det regionala arbetet fungerar när det gäller de centrala delarna är liksom viktigt för att kunna göra en bedömning av egentligen hur just hur arbetet med filmpolitiken framskriver helt enkelt. Och en effekt av kultursamverkansmodellen är att de här tre verksamhetsområdena följs inte upp på det här sättet längre. Utan det som följs upp inom kultursamverkansmodellen är andra saker och det görs mycket uppföljning. Men det som man kanske inom filmpolitiken och inom de regionala verksamheterna upplever som kärnan i sitt arbete och det som man arbetar med och som hänger ihop med filmpolitiken, det har på något sätt där har det på något sätt blivit ett glapp helt enkelt. Och där ser vi ett behov av att Filminstitutet skulle behöva den här tydligare överblicken med tanke på att man har ett ansvar för genomförandet av den nationella filmpolitiken. Sen finns det också ett antal brister i statistiken ska man säga. Och som också delvis hänger ihop med rapporteringen inom ramen för samverkansmodellen. Att flera regioner, inte jättemånga men ändå 4 av 20 rapporterar, särredovisar inte hur mycket pengar, hur mycket regionala och statliga resurser man faktiskt lägger på filmkulturell verksamhet och så vidare. Det finns också ganska stora skillnader i hur regionerna egentligen redovisar, alltså vad man räknar in i filmkultur och vad man inte räknar in. Och det kan också för en och samma region lite grann förändras över tid. Och i vissa regioner skulle jag säga att det kan handla om att vissa saker som kanske inte borde räknas in i filmkulturell verksamhet räknas in. Sådana synpunkter har jag även fått på rapporten. Och i vissa regioner kan det vara egentligen motsatta just att vissa saker borde räknas in som inte har räknats in och sådär.
Så det finns några sådana saker och också just att de regionala produktionscentrumen inte heller idag faktiskt följs upp. Det finns, ja, finns några sådana saker som där vi tänker att man skulle kunna försöka hitta sätt att kanske just förbättra också det statistiska underlaget. Om vi går vidare till det här med förtroendet för kulturplaneprocessen så är det någonting egentligen som framkommer väldigt mycket utifrån intervjuerna skulle jag säga med de regionala filmverksamheterna. Och det finns någon slags generell misstro mot huruvida den här befogar eller inte. Det skulle säga att det avgör inte jag eller det kan säga att det kan inte den här utredningen svara på. Men det finns en misstro mot de små kulturområdena, alltså små i ekonomiska termer då ska vi säga, mot deras, egentligen för deras möjligheter att hävda sig i samverkansmodellen. Och det hänger delvis samman med det som Anna Särner är inne på, att många regioner har upplevt att de har fått just minskade resurser. Och vi visar också delvis på det i rapporten, även om det finns just viss osäkerhet då i siffrorna, att om man jämför med andra kulturområden i modellen så ser filmområdet faktiskt ut att i många regioner har relativt sett förlorat resurser då. Och så det finns ju någon slags koppling här egentligen mellan kan man säga, verksamhetsbidragens utveckling och den här förtroendefrågan helt enkelt. Att både det här med att man är ett litet område, man upplever att man har fått minskade medel och så vidare. Och då undrar man, hur tas filmens intressen tillvara egentligen i beredningsprocessen? Och då ser man också, ytterligare en sak som adderar på det här, det är att Kulturrådet inte har egen så att säga, handläggarkompetens på filmområdet. Utan det här sköts snarare då via samverkansrådet och så vidare. Och här ser jag nog framförallt att det egentligen finns ett slags behov av ökad tydlighet och kommunikation kring hur faktiskt beredningsprocessen går till. Och hur Filminstitutets roll ser ut i den här. För där tror jag det finns också en hel del okunskap eller i alla fall inte, att man inte riktigt vet hur faktiskt filmfrågorna bereds och hanteras i samverkansmodellen. Och, så där. Och här finns det väldigt mycket att diskutera egentligen för att Kulturrådet då inte har egna handläggare inom film. Alltså Kulturrådets roll är inte att styra regioner och säga att de ska satsa mer på film eller mindre på film eller mer på någonting annat. Utan det handlar ju faktiskt om att regionerna, det är det som är idén med modellen, att regionerna själva ska prioritera. Och även det tror jag är någonting som kanske ibland inte riktigt fullt ut liksom förstås. Eller det finns också misstankar här om hur stort är egentligen regionernas friutrymme, hur mycket kan de faktiskt i verkligheten prioritera, vad skulle hända om en region valde att exempelvis ta pengar från ett av de större områdena i samverkansmodellen och investera det i film och så vidare. Här finns det hela tiden, och det är inte bara den här utredningen som visar på det, utan här finns det någon slags idé om att det här skulle inte riktigt falla i god jord och så vidare i beredningsprocessen. Huruvida det är så eller inte skulle jag vilja säga, det vet vi inte, för det har kanske inte riktigt testats på det sättet helt enkelt. Men av den anledningen så skulle vi säga att både beredningsprocessen behöver tydliggöras, men man kanske också behöver fundera just på hur ser de olika områdenas förutsättningar och modellen ut och hur ser regionernas förutsättningar ut för att prioritera om man verkligen vill det och så. Här finns det i varje fall någon slags ska säga, spänning eller förtroendeklyfta. När det gäller då det här, den fjärde slutsatsen är avgränsningen av det filmkulturella området. Så ska jag säga att det var en utmaning för mig när jag gick in i detta att förstå vad begreppet filmkultur faktiskt betyder. Och jag vet inte om jag än idag har landat i någon så här tydlig definition, utan snarare just att det är ett flexibelt begrepp i någon mån. Men det finns, kan man säga, alltså när samverkansmodellen lanserades så, och i de första förarbetena så var det ganska mycket tryck på att vad regionerna framförallt skulle arbeta med, det var fokus på barn och unga. Och sen så utvecklades det till faktiskt, jag tror till och med i det första förslaget till förordning så stod det fokus på barn och unga. Sen så blev det bara det här begreppet filmkulturell verksamhet. Men också att det finns ett antal skrivningar om att det bör inte handla om professionell produktion. Och här finns det någon slags, tror jag, behov av ett tydliggörande. De regionala filmverksamheterna, de kan väl säga, de uttrycker behov av att vi kan inte vara så att säga förbjudna, vilket de inte heller är idag ska vi säga, att arbeta med professionell produktion. Utan det bör finnas möjligheter att göra detta inom ramen för
kultursamverkansmodellen för att professionellt filmarbete, det gynnar det främjande arbetet så mycket. Har vi en professionell produktion i den här regionen så gynnar det vårt talangutvecklingsarbete, det gynnar vårt barn- och ungarbete. Och det där kan man ge många, har regionerna gett många, eller de regionala verksamheterna många olika exempel på. Men samtidigt som man säger det så finns det någon slags känsla av att det här egentligen inte riktigt tillåtet inom citationstecken inom modellen helt enkelt. Och vad skulle hända om vi som region kanske just valde, vi är tillbaka egentligen till den tidigare punkten, valde att faktiskt satsa mer på professionell produktion på bekostnad kanske av ett annat område och sådär då. Och jag tror att det vi egentligen i första hand säger att vi tror att oavsett vilken väg man väljer så behöver man tydliggöra vad kan ingå i detta, vad kan man använda samverkansmedel till. Och om man väljer linjen att det faktiskt kanske bör få inkludera, att man bör öppna i någon mån för professionell filmproduktion, så är det nog också lämpligt att i så fall se till att man verkligen värnar det främjande arbetet helt enkelt med visningsspridning och barn och unga. Så att inte det arbetet faller i skugga. Men återigen någon form av tydliggörande här. Sen så när det gäller den regionala organisationen, som vi också då tar upp i vårt bedömningskapitel, så är det ju som ni alla vet stora skillnader i hur de regionala filmverksamheterna är organiserade. Det är alltifrån att det hänger ihop med ett regionalt produktionscentrum till att det är en del av ett regionalt bolag till att liksom, det filmkulturella arbetet är helt integrerat med övriga konsulentverksamheter och så vidare. Så här är ganska stora skillnader och därmed också ganska stora skillnader i hur vi man upplever egentligen problem i den regionala organisationen, ska jag säga. Men det vi ändå har fångat upp här, det är, om man egentligen börjar lite grann på slutet här med vår bedömning, det är att det ser ut som att det finns en spänning mellan faktiskt den enskilda filmverksamheten, att det ofta finns en spänning mellan enskilda filmverksamhetens behov och så att säga de samlade regionala behoven i frågor om kommunikation, synlighet och profilering helt enkelt. Vissa filmverksamheter upplever att man inte bara upplever att man har helt enkelt blivit av med sitt tydliga så att säga, profilnamn eller verksamhetsnamn som kan vara film i och så regionens namn. Som har varit liksom en bra kommunikationskanal via en egen hemsida och så vidare där man kunnat kommunicera på ett tydligt sätt med sina olika målgrupper, med talanger och så vidare. Och att man har snarare då sugits upp i en större webbstruktur där man har osynliggjort som verksamhet. Och man har fått svårare att kommunicera, man har kanske till och med haft rent så här praktiska problem att få upp saker på en hemsida och så vidare. För att man var tvungen att gå via en större kommunikationsavdelning och sådär. Sånt som från ett utifrån perspektiv tycker man inte borde behöva vara ett problem. Men sånt har ändå man stött på i flera regioner. Vilket vi bedömer är en slags krock just mellan egentligen den enskilda verksamhetens behov av att profilera sig, vara tydlig mot sina målgrupper, kunna möta målgrupperna och kanske det regionala behovet att vara tydlig med att det här är regional verksamhet, vi är en region med en tydlig profil som ska synas och som ska genomsyra all verksamhet och sådär. Och här, ja, den här balansen tror vi är bra att se över så att det inte går ut för allt för mycket helt enkelt över de enskilda verksamheternas behov av synlighet och profilering. Det var i all korthet faktiskt vad jag tänkte säga. Jag tror jag har hållit mig inom mina 20 minuter. Så att då finns det ännu mer tid sen för diskussion och frågor. Så jag tackar så jättemycket så länge. Då ska jag koppla ner den här presentationen också. Tack Pelle. Jättebra dragning som ger en bild av alla de aspekter som du fångade upp. Då ska jag lämna ordet till Eva Nyhammar, Kultur i Halland, att reflektera lite kring den här rapporten. Till att börja med, vad är filmkulturell verksamhet i Halland? Tack så mycket, som sagt Eva Nyhammar, och inte chef bara för kultur i Halland utan också för de regionala folkhögskolorna, och det har en liten betydelse i just sammanhanget hur vi arbetar med film i Halland. Jag skulle säga att filmkultur är allt det som var på den där bubbliga bilden du visade Pelle, inklusive professionell filmverksamhet. Och jag tänkte i min presentation
mest uppehålla mig i det området kring alltså de professionella utövarnas synlighet i vår filmpolitik. På något vis så är barn och unga och visningsmöjligheter mer självklart omfattade utav begreppet filmkultur i min uppfattning, utan det är i gränsen till framförallt allt produktionsstödet som otydligheten finns. Jag har blivit ombedd att vara rätt så konkret, så att jag tänker berätta lite om hur vi jobbar i Halland helt enkelt. Och på det viset så blir det ju en tydlighet kring hur det som sägs kultursamverkansmodellen, att vi ska ta vara på de regionala och lokala förutsättningarna och på det viset få en regional variation. Men i alla fall 2010 så samlades alla konsulenter i Halland utom Riksteaterkonsulenten i en förvaltningsorganisation. Innan dess så hade filmkonsulenten varit anställd av Kungsbacka kommun. Men nu kommer man alltså in i det här större sammanhanget. Och det är väl här som man ser att främjandearbetet verkligen har fått en fin skjuts av att få kollegor, inte minst i relationerna med kommunerna, alltså där man samlat kan arbeta mot skola, mot fritid, mot bibliotek. Och det finns ingen idag, skulle jag vilja säga, utav de tidiga konsulenterna som numera heter utvecklare, som skulle vilja gå tillbaks till att vara anställd någon annanstans. Så är det i Halland, lovar jag påstå. Men annars om man tittar på den infrastruktur som finns kring filmen i Halland, så är det några saker som jag tänkte nämna. Här finns en gymnasieskola med riksintag. Här finns en närhet till Akademi Valand. Här finns en folkhögskola med en filmutbildning, Katrinebergs folkhögskola. Här finns en relativt få kommuner som gör att det är lätt att upprätthålla en ständigt pågående dialog. Men det som jag faktiskt kommer att uppehålla mig vid, det är faktiskt tillgången till att ha en folkhögskola med filmutbildning. Därför att parallellt med att filmutvecklingen kom in i regionen och fick kollegor från andra konst- och kulturområden, så har det hela tiden funnits kvar en tydlighet i var finns filmcentret. Jo, det finns på Katrinebergs folkhögskola. Arbetet med att framför allt då, ja, med det filmkulturella arbetet har på något vis tagit sin utgångspunkt i den här platsen. Och det här nära samverkan mellan Katrinebergs folkhögskola och filmkonsulenten fanns redan innan regionaliseringen, men den har vuxit och utvecklats efterhand. Först och främst kan man ju säga att Katrineberg är en välutrustad fysisk plats för såväl filmproduktion som filmvisning. Och det är också en plats dit filmskapare i på något vis alla utvecklingsstadier i en filmutveckling kan samlas. Det är det stället där det bedrivs lägerverksamhet för barn och unga. Det är också det stället där vi hanterar alla tekniklån, där lokalerna används för filmproduktion, för efterredigering, all möjlig teknik. Det är det stället dit all utbildningsverksamhet, kompetensutveckling till filmpedagoger som verkar ute i kommunerna, alltså på kulturskolor, fritidsgårdar, i skolverksamheten. Så att det blir ett ställe där man kan mötas. Det är också det stället där andra seminarier och utbildningar förläggs för de professionella filmarna i regionen och för de där som är på väg, alltså talangutvecklingen. De som är på väg att ta ett steg in i det professionella filmskapandet. Och det här betyder ju då rent konkret att det hela tiden pågår ett samtal mellan de som jobbar med filmutveckling inne på Region Halland och utbildningsanordnarna, pedagogerna, lärarna på filmutbildningen. Så att behovet utav utbildningar, seminarier, workshops kan hela tiden på något vis sambrukas, så att studenterna på utbildningen möter, träffar, samutnyttjar det som också de professionella utbildarna eller filmpedagogerna
eller vilka det nu än är som deltar i detta. Så att det blir en väldigt tydlig utgångspunkt och en väldigt tydlig bas. Skolan är också den platsen där de internationella utbytena inom filmområdet äger rum. Vi har precis påbörjat ett arbete med filmresidens och då är också Katrinebergs folkhögskola platsen för detta. Vi har precis genomfört vårt första lite större filmresidens och tänker fortsätta med det. Det som ändå blir det viktiga effekten av detta, det är ju de nätverk som kan byggas där Katrineberg på något vis blir spindeln i nätet. Och de här nätverken är såklart mer eller mindre formella, men de uppstår både kring skolan och de som jobbar med filmutveckling inne på regionen. Och det kan bli sådana resultat som att filmarbetare får uppdrag i seminarier och workshops. Man får jobb på de kommunala kulturskolorna eller på fritidsgårdar för att arbeta med film. Det bildas en hel del av de som har gått utbildningar där stannar kvar i Halland. Man bildar bolag tillsammans och verkar och blir kvar i Halland. Och andra som har flyttat härifrån återkommer och använder då Katrineberg och sina gamla nätverk i filmproduktion som äger rum i Halland. Sen kan man ju inte hålla på med att producera film om man inte också har möjlighet till finansiering. Och då finns det möjlighet att söka sådant stöd i regionen. Drygt 1 miljon delar vi ut till olika typer av filmstöd varje år. Och även om då varje enskilt stöd inte är jättestort i en filmbudget så är det ändå väldigt, väldigt tydligt och vi får många berättelser om vilken betydelse de här mindre stöden har. I synnerhet såklart om man är tidigt i sin karriär, men också i andra fall. Och de här stödmedlen som är riktade mot filmen ingår då inte i den regionala filmutvecklingens verksamhetsbudget, utan de är en del av Region Hallands och Kultur i Hallands allmänna projektstöd. Och generellt kan man väl säga att genom att samla konst- och kulturområden så uppnår man en slags flexibilitet över åren. Att vissa år kan man satsa mer på slöjden och andra år på bild och form och andra år på filmen. Så att inte styra pengarna från början. Och så här var det inte innan på den gamla filmkonsulenttiden. Då ingick de här stödpengarna i filmkonsulentverksamhetens verksamhetsbudget. Så där har blivit en skillnad från 2010 och 2011. Det som på något vis är min poäng lite grann här, det är ju då att det som ryms inom det vi kallar för samverkansmodellen och det som återredovisas i samverkansmodellen täcker inte in allt det som är regional filmutveckling och filmverksamhet. Utan det görs många andra saker. Man tar tillvara på andra resurser som finns och låter detta samverka med den delen som så att säga ryms inom samverkansmodellen. För vad Katrinebergs folkhögskola har tillfört i form av resurser är ju lokaler, det är kompetens, det är teknik, det är nätverk. Och ett sammanhang att befinna sig i som är av oerhört stor betydelse skulle jag säga i den halländska filmkulturpolitiken. Och likadant är det ju med det här projektstödet som vi inte återredovisar inom samverkansmodellen. För vi styr inga statliga pengar till stöd till det fria kulturlivet. Utan det är helt och hållet finansierat med regionala medel. Det som ju har framgått det är ju att vi i Halland ändå tycker att filmproduktion och professionella filmare måste vara en självklar del av en regional filmpolitik. Och det syns också tydligt i vår kulturplan. Där finns 2 prioriterade utvecklingsområden. Ett som handlar om att underlätta övergången från eget skapande till professionell filmproduktion. Och ett som handlar om att förbättra förutsättningarna för regional filmproduktion.
Och det här grundar sig, alltså egentligen är det för mig alldeles självklart att precis som vi vill ha professionella utövare inom scenkonst, inom litteratur, inom bild och form, så vill vi självklart ha en tillgång till professionella filmarbetare och filmare i Halland. Det var väldigt, väldigt märkligt annars. Sen finns ju branschspecifika, det finns traditioner, det finns väldigt många olika sätt att finansiera de olika konstområdena. Och jag tror att det är snarare där som utmaningen ligger än i själva samverkansmodellen i sig. Utan jag håller med Kajsa som pratade inledningsvis att det som är av allra största betydelse det är att vi pratar mellan de olika nivåerna. Mellan den regionala nivån, den nationella nivån och också den kommunala nivån. Alltså hur behöver vi samarbeta för att det faktiskt ska vara möjligt att bo och verka också som professionell filmare i hela Sverige. Alltså det ser jag som den stora utmaningen och där behöver vi hjälpas åt. Som ni vet så ingår Halland i det som heter Regionsamverkan Sydsverige och där har vi påbörjat ett interregionalt samarbete och det är en väg att hitta lösningar för att kunna säkerställa möjligheten att kunna verka i hela Sverige och hela landet. Men jag tror verkligen att vi behöver tydliggöra roller, ansvarsnivåer och se på vilket sätt samverkar vi på allra, allra bästa sätt. Men som sagt, alltså regional filmpolitik och regional kulturpolitik är mer än samverkansmodellen. Det är viktigt att komma ihåg. Jag tänkte också, jag skulle bara nämna detta lite med anonymiseringen och profilnamnet. För där har vi i Halland verkligen varit påverkade. Det fanns ett rätt så tydligt varumärke film i Halland tidigare som försvann 2011. Det hade ett dugg med samverkansmodellen att göra utan det handlade om att vi från att vara ett kommunalförbund blev en regionkommun och i samband med detta så var det otroligt noga att allting skulle heta Region Halland. Det här arbetar vi med och jag skulle säga att vi sliter fortfarande med detta att vara synlig inom en region som huvudsakligen ägnar sig åt hälso- och sjukvård är en utmaning på alla möjliga vis. Det gäller inte bara filmen utan det gäller faktiskt kulturverksamheten som helhet. Men det, så jag håller med om att vi behöver vara duktiga på att både visa fram de enskilda kulturområdena och hela verksamheten. Nu har jag inte riktigt koll på min tid. Där. Du har hållit dig fint inom ramen. Tack Eva. Halland är ju ett intressant exempel just hur ni har tagit vara på alla de olika förutsättningar som finns i er region. Och det är också ett exempel, tänker jag, på att se mellan nivåerna hur man kan plussa ihop och skapa en helhet. Så tack så länge så får vi komma tillbaka till dig säkert med frågor och i samtal mot slutet. Då ska vi ha en reflektion till från den regionala nivån. Daniel Valentin som är verksamhetschef i Film i Dalarna men också en av de två ordförandena i filmregionerna föreningen. Och hur tycker du att man ska tänka kring begreppet filmkulturell verksamhet? Ja, syns jag och hörs, ja. Ja, vad bra. Ja, alltså det är ju svårt just det där begreppet filmkulturell verksamhet och jag kan väl börja med att repetera det Pelle var inne på att just som filmregionerna själva ser på det så är just att hela filmens infrastruktur det löper ju som en röd tråd kan man säga cirkulärt då genom alla områden från barn och unga till visning men också talang som leder till den professionella produktionen som då i sin tur är viktig för alla främjande delarna tillbaka sen. Så alla de här sakerna samspelar ju med varandra och där är det ju viktigt med som det också uttrycks i rapporten att ha en holistisk syn på filmverksamheterna på regional nivå. Och jag är inne lite på det, vad säger jag, så att ha
Alltså att försöka ha någon slags avgränsning kring det, kring filmens område och så, det strider ju också egentligen, kan jag tycka då, mot hela poängen med samverkansmodellen som går ut på att regionen ska ha ett självbestämmande egentligen. En avgränsning ligger ju egentligen också stick i stäv med regionernas egna kulturplaner. Till exempel om man går in på det med att många regionala kulturplaner så står det uttryckligen om att man skapar förutsättningar för de professionella kulturutövarna. Och där kan man ju fundera då varför filmare ska inkluderas i det avseendet. I synnerhet då när fler och fler bosätter sig och väljer bosätta sig ute i sina regioner. Och sen också alltså om vi kommer in på den svenska filmpolitiken där som vi i filmregionerna mer eller mindre liksom arbetar emot, även om vi inte svarar mot de målen, så ligger det ju också stickigt där med de filmpolitiska målen. Alltså just det här med, som Pelle var inne på, film i hela landet. Det uttrycks ju att det ska vara en central del och gå som en röd tråd genom alla målen. Och där kan man ju bara ta, om man tar ett av målen där, att ta det med mångfald till exempel, jämställdhet och mångfald, då kan man ju, lite konstigt då att börja med en geografisk begränsning med det första man gör där. Så att, men samtidigt så tycker jag om man kommer in på det här med den här tydliggörandet kring det filmkulturella begreppet, så om professionell produktion ska ingå eller inte där, så då är det ju också viktigt att en sån formulering i en förordning inte ställer krav på att jobba med professionell film i alla regioner, utan det viktiga är att tala om alltså möjliggörandet för de regionerna som har förutsättningarna att göra det. Kan jag tycka så. Och där kan jag tycka att så, som förordningen står nu då, där står det så här, ingressen där till förordningen, att regionernas fördelning ska främja en god tillgång för länets invånare till 7 kulturområden. Om man då skulle börja prata om att avgränsa professionell produktion, då får man ändra den där ingressen lite grann. Så får det stå, regionens fördelning ska främja en god tillgång för länets invånare till 6,5 kulturområde. Så det där är ju viktigt. Ja, om Filmsverige behöver ju mer produktionsmedel och inte mindre. Det är väl våran synpunkt utifrån filmregionerna. Ja, jag ska fortsätta babbla på här, Annika. Då kan jag väl prata om det här med minskad självständighet lite grann då. Och visst är det så, det är lite olika om det är kultursamverkansmodellen eller regionaliseringen ut i regionerna som, eller en samverkan mellan de här sakerna som har hänt som också har gjort det här med att skapa, att regioner skapar lite mer, eller få en tolkar att de ska skapa en homogen strömlinjeformad organisation så. Och att man ska flytta ihop kulturområden, och det är ju ganska vanligt, och jag tror regioner tittar också på varandra. Och det är fullt förståeligt, det är ju också i sin goda vilja att hitta synergier mellan verksamhet så som Eva var inne på. Konsekvensen blir ju det som Pelle tar upp då, att små enheter äts upp av den stora organisationen och så blir man anonymiserad. Och det som verkligen är allvarligt då, det är ju just att man tappar kontakt med sina avnämare eller målgruppen då, och framförallt blir mindre tillgänglig, och det hör vi ju röster i alla regioner som flaggar för det. Jag vet. Du bad mig ta ett exempel, Annika, från Dalarna, hur vi jobbar här. Ja, men precis. Vad är fördelarna med att vara och heta Film i Dalarna? Ja, den strategin har ju inte jag lagt, men jag kan berätta om hur det är tänkt här. Och här är tankarna som har varit här, det är att alla utpekade områden i kultursamverkansmodellen ska ha en tydlig företrädare på chefsnivå. Och resonemanget bakom det har varit att det ska ge en legitimitet till alla kulturområden att de är lika viktiga. Och det ska, och då är också tanken att det ska ge alla förutsättningar och mandat att driva på utveckling på området. Så har resonemanget varit här. Så.
Ja, och det tycker ju vi är väldigt bra, måste jag säga. Och jag instämmer i den. Och kan också skriva under på att jag tycker att det fungerar bra så. Kommer man in på kulturplanenprocessen då, som var den tredje bedömningspunkten där som Pelle tog. Så, ja, mycket av det som står i rapporten är ju det vi tycker ute i regionerna, eller filmverksamheten ute i regionerna. Och kulturområdena har ju olika förutsättningar i samverkansmodellen. Det blir väldigt tydligt också när man ser den här svaga ekonomiska utvecklingen. Och det är ju det här, stor fisk äter liten fisk. Institutionerna dominerar, men det vet vi ju redan. Jag ska ta ett citat här ur rapporten. För det första bereds inte filmområdet, liksom ett par andra områden, på ett fullt ut likvärdigt sätt av Kulturrådet. Slutcitat. Så från rapporten. Och det är klart att det uppstår också en känsla ute, apropå det här förtroendeglappet då. Att filmen inte liksom får samma förutsättningar som andra. Och det tycker vi ute i regionerna då, alltså att det är egentligen förvånande då att filmområdet har så marginella resurser och så, när vi egentligen ser filmens växande betydelse för, ja, för det som egentligen är den prioriterade målgruppen barn och unga. Och då egentligen inte minst med tanke på den övergången vi ser från ett rörligt, alltså till ett rörligt bildsamhälle då. Så där är väl också att ska kulturen egentligen vara relevant på riktigt för unga, så är det ju också viktigt då att ta ansvar för de områden dit de unga vänder sig. Och där har ju filmområdet till exempel då redan gjort initiativ kring, för att ta ett exempel, kring det här med den uppbubblande området spelkultur. Varför ta någonting så? Men annars är det, jag bara skriver under det står ju också i rapporten det här att, kring förtroendeglappet här med kulturplanenprocessen, att det finns ju en tidigare vana från filmregionerna i sin kommunikation med SFI. Där det då mer var filmexperter på regionen som pratade med filmexperter på nationell nivå. Medan man nu helt förståeligt i och för sig, men det blir en väldigt konstig omställning för många då, att Kulturrådet kanske pratar direkt med en kulturchef. Om man då ska jämföra, så blir det lite mer generalist till generalist. Så det måste vara så. Men jag menar inte att, alltså det är en förklaring till att då uppstår en känsla av en exkludering. Och kan då uppstå ett förtroendeglapp ute i då, det påtalade området. Så. Sen förstås är det många filmkonsulenter som sitter och skriver sina egna delar i kulturplanen. Känner att, och sen så får reda på att, ja men det här skulle du göra själv allting. Så det är också. Ja. Ja, men du har ju faktiskt spelat ett par bollar rakt in i nästa reflektion som Kajsa Ravin ska göra. Tack så länge, Daniel. Kajsa, blir filmen behandlad på ett annat sätt, en annan beredning än andra konstområden i modellen? Ja, tack för bollen. Jag hade väl tänkt börja i den här änden om de kulturpolitiska och de filmpolitiska målen. Och det är oerhört viktigt för Kulturrådet, som har ett övergripande ansvar såklart för samverkansmodellen, att det inte råder något tvivel om att det är de kulturpolitiska målen som är det som är inramningen för hela samverkansmodellen. Och det får ju inte finnas en bild av att det finns målkonflikter. För de måste vi i sådana fall verkligen diskutera och reda ut. Och just det, så handlar väldigt mycket om det här begreppet och filmkulturell verksamhet. Att definiera filmkulturell verksamhet på ett tydligare sätt, så att vi faktiskt är överens om vad förutsättningarna är. Jag tyckte också det var väldigt intressant att höra det Eva sa här, tryckte på folkhögskolans centrala plats i alla delarna av det regionala filmkulturella arbetet, som sträckte sig utanför samverkansmodellen.
Så det gäller väl att kunna hålla två tankar i huvudet samtidigt. Kultursamverkansmodellen fyller ju 10 år i år, och det har ju varit 10 år som en del tycker har varit väldigt utvecklande och andra tycker att väldigt mycket sig likt hur det var för 10 år sedan. Det beror nog lite på vilket område man tittar på och var en själv står och tittar. Det Kulturrådet ändå tycker är väldigt, väldigt viktigt som har hänt, särskilt de sista åren inom kultursamverkansmodellen, det ser vi väl att det är det interregionala eller regionsövergripande samarbetet som har utvecklats på flera områden. Och det tror jag är viktigt för många konst- och kulturområden och också särskilt filmen, eftersom vi vet att produktionsplatserna har sina förutsättningar och regional filmverksamhet som inte har de här produktionsplatserna, det ser lite annorlunda ut. Det är stora skillnader. Och då kan man ju fundera, vad är ett bra interregionalt samarbete? Och här har vi ju flera exempel som jag för sig inte nämnde här idag. Jag tänker att det är väl kanske Eva i sådana fall som skulle berätta lite om det som, för ni ingår väl också i ett sådant interregionalt samarbete. Jag tror ju att de här kontaktytorna som finns mellan kulturchefer och regionala filmverksamheter över regionerna kan utvecklas ännu mer. Man kan väl också säga att det kommer till nya områden, och ett väldigt viktigt område inom filmpolitiken som framförallt har kanske med barn- och ungdomsdelen och den filmpedagogiska delen, och det är ju MIK-området. Och där har vi ett område som både gränsar till bibliotek, till folkbildning, till rörlig bild och film, där så många olika delar möts, som det också gör i en organisation, lite det som Eva var inne på. Men jag tänker mig att samverkansmodellens utveckling handlar också om att modellen i sig bör kunna utvecklas utifrån de särskilda förutsättningar som finns inom ett konstområde, som till exempel filmen. Ett annat område som jag själv jobbade med på Kulturrådet för 15 år sedan, det var bildkonsten, som var ett sånt där område som inte heller hade en särskilt stark regional infrastruktur. Så det finns ju erfarenheter som liknar varandra. Ja, förtroendet då för Kulturrådet och hur vi hanterar beredningarna av filmen inom samverkansmodellen. Jag tycker det är väldigt viktigt att det lyfts fram och att vi pratar om det och att vi på något vis kan överbrygga det som Pelle var inne på också, att det kanske faktiskt finns en kunskapsbrist här, eller att vi har varit dåliga från Kulturrådets håll att synliggöra och berätta hur vi faktiskt bereder kulturplanerna i samverkansmodellen. För att som för filmen, som för slöjden och andra områden där Kulturrådet inte har egen specialistkompetens, så är ju samverkansrådets parter och här Filminstitutet de som faktiskt säkerställer att vi har den kunskap som behövs, så att de inspel som behöver göras utifrån ett nationellt perspektiv som expertorganisation, att det kommer med och att de frågorna, det vet jag som tidigare har varit regional kulturdirektör, att när man faktiskt presenterar sin kulturplan så får man frågor från alla expertmyndigheterna som sitter i samverkansrådet, som säkerställer att, att de funderingar, att de krav och de förväntningar som uttrycks i kulturplanen kan konkretiseras och att regionen faktiskt företräder det på ett bra sätt. Vi gjorde en genomlysningsrapport på Kulturrådet och SKR gjorde också en egen genomlysning och som ledde fram till ett antal ställningstaganden. Men för Kulturrådets del så handlar ju genomlysningen väldigt mycket om att fundera kring om vi kan utveckla vårt eget arbete i samverkansmodellen, det som vi faktiskt kan påverka. Och här tycker vi att den här rapporten har pekat på vikten av att vi upplevs som transparenta och kan berätta om förutsättningarna för den regionala filmen att komma fram i Kulturrådets beredningsprocess. Och för oss handlar det också oerhört mycket om att förtroendet, och det här är ju centralt, alltså att
förtroendet från staten till regionerna att kunna göra de bedömningar som anses vara regionalt prioriterade finns på plats. Alltså vi måste vända oss till de regionala kulturcheferna och också förhålla oss till de politiska beslut som fattas i respektive region. För det är den tillitsstyrning som finns inimpad i samverkansmodellen och som vi nu försöker hitta sätt att utveckla vidare. Och då är det ju en balansgång mellan att följa upp den rimliga nivån inom alla dessa konst- och kulturområden och också ge utrymme för de regionala skillnader som måste kunna finnas mellan olika delar i landet. Ja, uppföljningen. Det var så spännande. Vi hade faktiskt en avstämning med Myndigheten för kulturanalys på morgonen här om kulturdatabasen inte minst. För jag ser ju att det finns väldigt mycket arbete som vi kan göra som myndigheter här för att ta steg framåt. Men Kulturrådet har ett uppföljningsansvar och som jag tror att alla regionala företrädare vet så kommer ju filmen att vara i fokus under nästa år. Vi kommer göra en kvalitativ uppföljning av den regionala filmverksamheten. Och det kommer ju att göra att vi får syn på och det finns chans att spela in ytterligare en gång den lägesbild som så väl är beskriven nu av Myndigheten för kulturanalys. Den här uppföljningen kommer framförallt göras genom intervjuer och dokumentstudier. Så det ger möjlighet för regionerna att ännu en gång synliggöra behov, förbättringsförslag. Och framförallt att vi får se hur ser det ut just i den här regionen. Filmpedagogisk eller filmkulturell verksamhet och de här olika delarna, att definiera dem. Vad ska det vara och hur ska vi kunna avgränsa det? I vilken mån får den professionella filmproduktionen vara en del i det vi definierar som regional? Jag kan inte prata, alltså regional filmverksamhet. Filmkulturell verksamhet. Jag har varit med i för många såna här digitala sändningar nu. Så det mitt huvud, liksom, eller min mun kanske slutar att fungera. Och det är väldigt viktigt att se att det finns en historik här som ni har varit inne på. Det finns också nationella filmpolitiska målen som i hög grad är kopplade till det tidigare avtalet. Det kanske inte är helt överförbart på den här filmkulturella verksamheten i att definiera den. Men vi behöver ju landa i en definition som vi känner fungerar utifrån samverkansmodellens syfte, de olika områdena, i det här fallet filmområdets behov av definition, så att vi kan se hur ser utvecklingen ut, vilka medel och resurser förs till filmområdet. För som Eva var inne på så återredovisar ju inte Region Halland då den här miljonen i utvecklingsstöd som man faktiskt ger till filmproduktion. Och det är klart att om vi inte kan få syn på vilka resurser som faktiskt tillgängliggörs till olika konst- och kulturområden, då får vi aldrig en bra bild heller om läget, vare sig utifrån det nationella, det regionala eller i viss fall också kommunala ansatser som görs för filmen. Så jag hoppas att det Kulturrådets uppföljningsarbete för 2021 ändå ska leda till att vi som myndighet på ett tydligare sätt kan synliggöra hur vi arbetar tillsammans med Filminstitutet som expertorganisation för regional filmverksamhet i arbetet med samverkansmodellen. Jag hoppas också att vi kommer längre i samtalet med regionerna om hur vi tillsammans utvecklar modellen, utvecklar ny kunskap och säkerställer de olika konst- och kulturområdenas förutsättningar inom modellen. Så jag hoppas mycket på 2021. Nu har vi ju väldigt mycket som vi gör just nu som jag tror att ni alla är oerhört medvetna om. Det är ju både en lycka och en stor utmaning att få ytterligare 880 miljoner att hantera just i år. Så vi springer på många bollar, men vi försöker arbeta väldigt målmedvetet för att inte störa våra långsiktiga planer så att vi kan följa upp
kultursektorns behov, förutsättningar och få lägesbilder också utifrån de beslut som vi redan har fattat. Så att vi kommer att genomföra uppföljningen 2021 och jag ser fram emot att få fortsätta samtalet då. Men tack Kajsa. Slutligen Anna Särner. Har Filminstitutet förlorat kunskap om den regionala filmverksamheten sedan samverkansmodellen infördes? Jag tycker att det var otroligt intressant. Både vad gäller Pelles utredning som ju landar först i den här liksom rent historiska utmaningen för filmen som jag tycker är så fint att utredningen börjar i. Hur såg man på film i början på 1900-talet? Ja, nej, men det var ju liksom något som katten släppa in och helst skulle man släppa ut igen. Och lite där upplever jag när jag också är i dialoger med både politiken men också med er som sitter ute i regionerna och jobbar med film, att det finns den här frustrationen hela tiden. Där det ena handlar om kulturen och det andra faktiskt handlar om pengarna. Och där upplever jag att samverkansmodellen har hamnat lite som en slagpåse emellan kanske. Att man blir frustrerad på modellen när det egentligen är någonting annat man ska vara frustrerad över. Och det står ju också i rapporten att före samverkansmodellen, då var man ju frustrerad på Filminstitutet. För det kom inte tillräckligt med pengar. Så jag tror att någonstans måste vi liksom paketera vad är våra utmaningar. En utmaning är ju alltid ekonomin. Av rent praktiska skäl. Film kostar en hel del pengar. Och det är inte så att alla regioner ens har en möjlighet att ge pengar till ett professionellt filmskapande som syftar till att bli produktioner som ska nå en bred publik. Medan andra regioner både har och vill ha det. Så att den här diskrepansen måste vi liksom kunna hålla i minnet för det första. Men jag tänker också på det att dialogen här som vi ju då har haft konstant. Jag har gått ifrån din fråga lite Annika märker jag, men jag kommer komma tillbaka till den. Dialogen, jag tycker det Daniel liksom beskrev, det var ändå en expert som mötte en expert och nu en generalist som mötte en generalist. Det är ju en ganska korrekt bedömning och den stora fisken äter den lilla fisken. Då är vi liksom både i det ekonomiska, vem får de stora pengarna? Men också i, tror jag, att vi pratar om samma sak. Och det tror jag har varit en utmaning och kommer fortsatt vara det. Jag tror att vi upplever att vi i mångt och mycket faktiskt har en bättre dialog idag med många regioner. Därför att vi inte sitter på pengarna. Och att det gör en högre grad av förståelse för att nu är det inte pengarna vi pratar om. Utan nu pratar vi kompetensen eller kunskapen. Så att varken Annika eller jag jobbade på Filminstitutet på tiden före samverkansmodellen. Så vi kanske inte är rätt personer att säga. Men vi upplever ju idag att vi har en väldigt bra dialog med regionerna. Men vi upplever också att vi har en väldigt bra dialog med Kulturrådet. Så att vi har en stor transparens. Och då tycker jag att Kajsa säger helt rätt att vi måste ju bli mycket tydligare i vilken del som Filminstitutets experter kommer in och får möta kulturplanerna. Men kanske också att vi i en utvärdering blir bättre på att återkoppla olika saker. Och där tycker jag då, på din fråga Annika, att där vet vi mindre om det filmkulturella arbetet i regionerna nu än vad vi gjorde när vi själva samlade in och analyserade. Det råder ingen tvekan om. Lite beror det ju också på det Eva beskrev, tycker jag, över tid det här med att man var på kommunal nivå, man är nu på en regional nivå, man har bytt namn, man har omorganiserat sig, man har fått en större flexibilitet att se ekonomi över perioder.
Och alla de här nyckelorden tycker jag är en väldigt viktig uppsamling som vi behöver göra med alla regioner. För det kan ju vara så att den här rapporten som visade att i 16 av 19 regioner hade filmen förlorat på samverkansmodellen helt enkelt inte är korrekt. Och det vet vi inte, och det hade vi vetat innan. Så ett långt svar på din korta fråga. Vi vet antagligen något mindre på en nivå men något mer på en annan. Och det här med de nationella filmpolitiska målen och regionernas koppling till dem. Hur ser du på regionernas roll i förhållande till de nationella målen? Jag tror, och jag vet att vi på Filminstitutet, dels ser ju vi att de filmpolitiska målen är ju skräddarsydda för filmen utifrån de kulturpolitiska målen. Och det är ju någonting, de kulturpolitiska målen och därmed de filmpolitiska målen är någonting som vi verkligen upplever är ett gemensamt ansvar som är förankrat i riksdagen. Och i riksdagen så finns ju ändå den regionala kopplingen tillbaka. Men med det sagt så är det klart att vi har väldigt olika funktioner. Och politiken ute i regionerna, och det tycker jag också att den här rapporten ger uttryck för, och stor fisk efter liten fisk är ju också den kopplingen. Det är att man i regionerna använder sig av näringspolitiska argument för att få kulturpolitiska pengar. Och det är en utmaning, menar jag. Därför att vi får inte förlora kärnan i vårt uppdrag. Filminstitutets uppdrag bygger på att vi är en kulturpolitisk organisation som ska säkerställa filmen som kulturuttryck. Med det sagt så har alla kulturformer professionella utövare och ska möta en publik. Men när man börjar i det näringspolitiska, då hamnar kulturen lätt i att bli ett verktyg för näringspolitiska mål. Och jag tycker att det du, Eva, beskrev med Katrine Bergs, liksom hela det här, man behöver ett sammanhang. Man behöver få en professionell bas, för annars har man inte utkomsten som ska nå barn och unga. Det ekosystemet som du beskrev är ju väldigt träffande. Att det går inte att skilja det ena från det andra. Och där har vi väldigt många nivåer som vi måste ta tillvara genom dialog och förståelse för de enskilda kulturuttrycken, tror jag. För där är det ju trots allt väldigt olika förutsättningar för film i relation till en institutionsteater eller vad det nu kan vara för någonting. Men jag tror att om vi inte samverkar i det ekosystemet så kan vi inte heller samverka runt kulturen. Och att kulturen samverkar med näringslivet. Så att det hela utgår ju någonstans ifrån vårt gemensamma samtal. Som jag då undrar på vilken nivå vi ska börja försöka hitta nya sätt att förhålla oss till de nationella filmpolitiska målen. Och vi behöver förtydliga dem. Och där tror jag att både Kajsa och jag får gå tillbaka och göra en hemläxa säkert. Men vi måste också se var dialogerna inte lyckas bygga ihop ekosystemet i hela politiken. Tack så mycket, Anna. Då har vi några frågor och inspel här från de drygt 50 deltagarna här. Vi har från Ulf Nordström, då får vi se vem av er som vill svara på det här. Är bristen på förtroende och kunskap för modellen och processen något unikt för filmområdet? Eller kan det tänkas att vi, regioner, staten
generellt är för dåliga på att kommunicera med verksamheterna i modellen om hur processen ser ut. Vem vill hugga på den? Kajsa? Ja, jag tycker det är en jättebra fråga från Ulf som ju är i Värmland och som tidigare var film i Värmland, chef för film i Värmland. Så han har en otrolig meta-blick på det här och jag tänker att min erfarenhet faktiskt att ha arbetat så länge med kultursamverkansmodellen i olika positioner, det är att kunskapen om själva modellen, den måste vi alltid arbeta med i sig för att den är mer komplex. Och den ställer många krav. Den gör det som modell, men den gör det också kanske att det tar sig lite olika uttryck för de olika konst- och kulturområdena. Och som jag sa någonting så är ju, när jag jobbade på Kulturrådet mellan 2000 och 2005, då hade jag ett ansvar för konstkonsulenterna på den tiden. Det här var ju innan samverkansmodellen. Och då fanns det liksom en nationell samordning såklart, filmkonsulenterna från Filminstitutet. Och så dans- och konstkonsulenterna från Kulturrådet. Och det, man ska verkligen dra sig till minnes att de här konsulentverksamheterna kom ju till av en anledning. Alltså det var ju verkligen så att det var en svag infrastruktur. Det fanns inte institutioner som självklart hade en sedan långt tillbaka finansiering som var tryggad. Utan man skulle bygga upp och bryta ny mark och samtidigt sökte man metoder för det. Sen hamnar vi i kultursamverkansmodellen som ju verkligen har behövt utvecklas under 10 år. Och då gäller det ju att, som jag tror att du var inne på det Anna, det här att hur regionerna faktiskt sen integrerar verksamheterna i varandra. Nej, det var nog Eva som var inne på det. Det var Eva såklart, för det är Eva. Och du sa också Eva att du tror ingen skulle vilja backa tillbaka till hur det var innan. För att det är ändå steg som är tagna nu som har gjort att man har kunnat metodutveckla tillsammans. Man har kunnat få syn på erfarenheter från andra konst- och kulturområden som nog har berikat. Och det tror jag att filmen är berikad av att ha haft kontakt med biblioteksutveckling och bildkonstutveckling. Men jag tror också vice versa att lärandet från filmen har varit viktigt för andra konst- och kulturområden. Så jag tror, för att göra en lång historia kort, så tror jag att vi alltid behöver jobba med kompetensen och kunskapen om modellen i sig och vilka förutsättningar och eventuella begränsningar som modellen ger. Det behöver vi göra för både våra politiska ägare och huvudmän, det behöver vi göra för verksamheterna som ska verka inom systemet. Så det, jag tror att vi kan komma längre där tillsammans. Och det tänker jag är den här nya utvecklade kunskapen som vi behöver kroka arm kring. Ja, tack. Är det någon mer som ville tillägga någonting just på den frågan? Annars är det faktiskt så att vi har en fråga till från Ulf Nordström. Går det att tydliggöra eller avgränsa ett område i samverkansmodellen utan att göra det på övriga 6 områden också? Har inte den här osäkerheten mest historiska rötter att statsbidraget från SFI inte fick användas till produktion? Är det du Kajsa som vill kommentera den också? Jag måste försöka tänka vad... Att göra... Jag ska säga, Anna räcker upp handen här. Ska vi se vad du vill inflika? Anna, du får unmuta dig bara. Ja, det var någon som hade mutat mig. Ja, men jag tänker precis det och jag tänkte att det var precis det jag försökte göra uttryck för. Att det är en sak som handlar om ekonomin och den andra som handlar om formuleringar. Och jag tror i grunden inte att det är så stora begränsningar över vad man kan göra inom sina kulturplaner. Utan jag tror nog att det som man måste vara tydlig med, det är ju bara att man också uppfyller det som riktas till barn och unga och spridning och visning, att det får inte bli en slagsida till bara produktion. Och det är väl det som vi upplever ibland när vi pratar med regionernas
politiska företrädare att de är väldigt intresserade av professionell verksamhet men har ingen aning egentligen om barnkultur. Liksom, det låter ju trevligt och bra men sköter det där själva lite grann. Och det gäller ju inte alla politiker, men det liksom finns en liten så här, det är roligt att ha produktion. Och jag tror att det är snarare det man ska tänka på, att man inte får förlora delarna i ekosystemet. Men att det egentligen inte finns särskilt mycket hinder för hur samverkansrådets pengar kan användas. Vi har ju i vart fall ingenting emot det, och jag gissar Kajsa att ni inte har det heller. Alltså jag tänker väl att det viktiga är ju att hålla flera tankar i huvudet samtidigt. Regionerna äger sina kulturplaner och regionerna gör en bedömning om vad som är det bästa sättet att uppfylla förordningen utifrån de förutsättningar och ja, också de ambitioner som finns i en region. Sen är det såklart så att om filmområdet har utmanats just på grund av att den här definitionen om filmkulturell verksamhet inte riktigt är tydlig eller kommunicerad, eller att vi kanske är överens varken om hur liksom faktiskt hur det ser ut idag och vad som är vår vilja med samarbetet på regional och nationell nivå, då behöver vi ju ägna tid åt det för att det inte ska råda den otydligheten, och det tror jag att vi kommer att göra under det kommande året, och vi måste ju låta den processen ta den tid den behöver för att komma framåt. Ja. Då har vi en fråga här till Eva från Paola Silberto. Har filmen i Halland medel även från regional utveckling eller annan samverkan med finansiering mer från näringslivshållet? Är filmstöden medel från kulturpengarna? Får jag vänta lite med den frågan och lägga in en kommentar på den föregående frågan, så återkommer jag till detta. Nej, men jag tänker det att jag ser ett behov av en tydlighet kring gränsdragningen mellan regional kulturpolitik inklusive regional filmpolitik och det som omfattas av kultursamverkansmodellen. För att det är klart att i de regionala kulturplanerna kan vi lägga pengar på precis vad vi vill. Men däremot så har jag uppfattat fortfarande att det finns en styrning vad vi kan använda de statliga medlen till. Men att just nu så pågår det en liten förflyttning kring att vi måste också återredovisa inom samverkansmodellen sådant som vi inte använder de statliga pengarna till. Och det här tror jag vi behöver prata lite grann om. För att vem följer upp den samlade regionala kulturpolitiken? Det har jag fattat att det är Mika. Och att Kulturrådet tar ett uppföljningsansvar kring just samverkansmedlen. Och det tror jag det är en av de sakerna vi behöver bli tydligare med. Då ska vi svara på den där frågan som var direkt ställd till mig. Nej, det är kulturpengar som används för filmstödet. Däremot så har vi samverkan med näringssidan i vissa sammanhang. Vi har till exempel låtit göra en utredning just nu om hur förutsättningarna för filmproduktion ser ut i Halland. Och den utredningen, den är finansierad med näringspolitiska medel. Så att det ser lite olika ut. Men generellt kan man väl säga att när vi samarbetar med den regionala tillväxtsidan så försöker vi gå in från våra respektive kunskapsområden. Och sen kan finansieringen se olika ut. Men finansieringen utav filmstödet är kulturmedel. Och det betyder ju också att vi tittar på den kulturella och konstnärliga kärnan i den filmproduktion och den film som vi stödjer. Tack. Då har vi från Emelie Johansson en fråga här. Kan inte osäkerheten kring möjligheten att stötta filmprofessionell produktion ha att göra med de begränsningar som finns inom ramen för EU-kommissionens regler kring företagsstöd? Enbart delar av de audiovisuella konstområdet som är okej enligt kulturundantaget. Någon kommentar kring det? Jag menar, Västra Götaland har ju gjort en ganska gedigen utredning, legal utredning, och även prövats mot kommunallagen ju, om man har ansetts främja och inte har gjort det. Så att jag tror att om det finns en osäkerhet, då
då är det ju viktigt förstås att vi sprider vidare det exemplet på att det borde inte finnas osäkerhet. Ska säga, Jimmy Eriksson, det skulle vara intressant att få höra era tankar om hur interregional samverkan kan gynna det breda filmområdet. Om det finns exempel på operativ samverkan mellan regioner där det finns professionella produktionscentren och de regioner som inte har det. Ja, men om jag börjar där, för det kan, och så kanske du själv Annika kan fylla på, för du är ju väldigt nära det, men det finns ju ett antal interregionala samverkansprojekt, till exempel Norrbotten och Västerbotten, där filmproduktionscentra ligger i Norrbotten, men en stor del av talangutvecklingen ligger i Västerbotten. Och genom att gå ihop sig och slå ihop också de finansiella säckarna, så får man tillbaka till två regioner, men man behöver bara ha en dyrbar studieutrustning. Och det där är ju ett exempel som vi har följt och gett stöd till när det har kommit till våra filmkulturella stöd, just för att det har varit ett sånt bra exempel. Sen följer vi ju alla då som Eva beskrev, alltså Region Syds samverkan nu, som är 6 regioner och som tar fram en interregional gemensam strategisk plan. Och det är ju jätteintressant att följa. Och jag vet ju att Paula, som jag nu frågade alldeles nyligen, som ju har ingått tidigare i Film Stockholm med Region Gotland, att det finns då tankar på att man inte ska ha regionala pengar på Gotland. Att den typen av, jag tror att den typen av samverkan, att det är ju ett stort hot för en region om man inte kan locka produktioner till regionen. Men alla regioner kan inte ha produktioner i sin egen region. Och då behöver man ju ändå kunna dra nytta av just ekosystemet som Eva beskrev, så att man inte förlorar sammanhangen. Så att jag tror att vi nu ändå måste vara förberedda i spåren efter covid och vad det har kostat regionerna, som Eva också sa. Det är inte så lätt att profilera sig i en region som mest har liksom profilerat sig på sjukvård. Det måste vi också ha lite respekt för, och där tror jag att det interregionala samtalet och samverkan kommer bli ännu viktigare. Att säkerställa att kunskap och sammanhang når fler. Därför att det kommer, vi riskerar ju förstås att pengar kommer minska. Åtminstone initialt i kölvattnet av den här pandemin. Det börjar bli dags att dra ihop, men Daniel vill också lägga in där. Jag tänkte bara innan vi slutar så där. Alltså jag tänker, det är ju viktigt då att man kan säga det som Anna säger, att alla kan inte ha professionella produktioner i sina filmregioner. Samtidigt är det ju viktigt att tänka på att det är regionerna själva som avgör det. Alltså det är ju så att det framgick där att det kommer ju pengar från näringshållet. Och att filmen då blir ett instrument för så. Men det är ju också så att det finns villkor för alla medel. Det finns ju det ju även inom kulturen. Och där utgår man ju också från den konstnärliga kärnan. Även produktionscentrum har ju då filmkonsulenter som utgår från den konstnärliga kärnan. Så. Och de här fonderna som vi pratar om nu, de har ju då delvis växt fram. Eftersom de kulturmedel som finns i systemet, de sitter ju fast i satta strukturer redan. Men det vi också ser nu med initiativ kring att försöka få mer pengar till liksom filmbranschen ute i regionerna, det är ju också att det utmanar de olika nämnderna att samarbeta, till exempel regional utveckling och kulturförvaltning. Och det kan man ju tycka att det samarbetet bör göras också på alla nivåer. Och där kan man ju i och för sig se filmen som ett instrument att liksom försöka främja det.
Där kan man ju tycka att liksom de här fonderna, de tenderar ju i vissa fall att slita isär filmområdet mellan det främjande och det professionella när skattemedel kommer från olika håll. Men jag tror också liksom att filmregionen gärna vill hålla ihop det. Det är lite olika, det är så olika förutsättningar för olika regioner. Men man kan ju tycka då att alla de här skattemedlen faktiskt kommer från samma källa från början. Så det handlar väldigt mycket om just hur de här olika utvecklingsområdena i offentliga miljöer är organiserade. Och hur filmen på de här olika benen, kultur, bildning och näring, ska försöka få ihop det liksom i de större strukturerna. Ja. Anna och Kajsa, känner ni er redo att fånga upp lite trådar från det här webbinariet? Vad ser ni att vi behöver gå vidare med eller borra djupare i? Vad ska jag börja säga några ord, så tänker jag väl egentligen återknyta till det jag sa i början där. Att jag tror verkligen att vi behöver prata om roller, förväntningar, ansvar på de olika offentliga nivåerna. Och där behöver vi säkerställa att vi samordnar oss på nationell nivå. Att vi gör det enkelt att förstå för regioner och andra aktörer hur vi arbetar. Men sen för Kulturrådets del då, att vi tar det här klivet framåt, att vi har det här fokuset på uppföljningen av regionala filmverksamheten under nästa år. Och det ser vi som en väldigt bra utgångspunkt för det fortsatta arbetet sen. Så det ser jag fram emot. Ja, och jag vill också egentligen betona det som redan har sagts förstås. Nämligen att, precis som Daniel avslutade med, det är upp till varje region både att organisera sig, att prioritera, att bestämma hur man tar sig an till exempel filmen. Där kan ju vi bara finnas till hands utifrån den expertkunskap vi har och att bedöma kulturplanerna, att göra liksom en avvägning bara, att man inte har glömt bort någon del. Men i övrigt så är det ju väldigt viktigt med den regionala initiativkraften som jag tycker Daniel beskrev väldigt väl. Hur liksom man på regional nivå främjar varandra. Och det behöver vi bli bättre på nationell nivå också. Jag tror att vi är sämre i största allmänhet på det på nationell nivå. Men det är en annan femma. Men jag tänker också att vi... Det finns ju i kärnan av professionella och barn och unga och det filmpedagogiska finns ju talangutvecklingen. Och där har ju vi en väldigt redan tät dialog. Och jag hoppas ju, nu har ju vi också fått nya medel att fördela. Och en del av de pengarna ska ju bli titta framåt. Och här ser jag att det finns ett stort arbete på tal om mångfald att säkerställa att röster i hela Sverige har tillgång till filmens språk. Och det samtalet kommer vi att inleda nu. Och där kommer vi föra det med filmregionerna förstås. Men naturligtvis med andra delar av ekosystemet också. För det gäller att, som du sa så fint Kajsa, hålla flera idéer igång samtidigt. Så att vi ska skärpa till oss helt enkelt. Då vill jag tacka alla medverkande så varmt och mycket. Och även ni som har varit med och deltagit i webbinariet. Samtalet fortsätter. Tack för den här gången.